Hej, mitt namn är Amanda McLean och idag så kommer jag guida dig genom en grundande meditation. En grundning som du kan ta till när som helst under dagen, på morgonen, på kvällen. En meditation som får dig att landa i kroppen, landa i nuet och släppa stress, tankar på dåtid, tankar på framtiden. Då ska vi börja den här meditationen med att ta ett djupt andetag in genom näsan. Och håll lite på toppen och andas sedan ut genom munnen. Och ta ett andetag in genom näsan. Och ut genom munnen. Och börja med att rikta fokus på kroppen. Att landa här och nu. Släppa dagen som har varit. Eller natten. Släppa alla tankar på morgondagen eller framtiden. För det enda vi har just nu, det är just den här stunden där du befinner dig. Och att bara få landa i kroppen. Att landa i nuet. Där varken dåtid eller framtid existerar. Och verkligen ta in den här stunden och ta in kroppen. Så fortsätt andas. In genom näsan och ut genom munnen. Och känn samtidigt hur för varje andetag blir allt tyngre i kroppen. Och hur en grundning sakta sprider sig genom kroppen. Och flytta fokus till rotchakrat som befinner sig längst ner där ryggraden tar slut. Och föreställ dig ett varmt rött ljus som sakta tillsammans med ditt andetag växer sig större. Och det här röda ljuset har en varm och trygg energi. Och när det röda ljuset expanderar i takt med andetaget så är det som att varje cell i kroppen sakta börjar vibrera med det röda ljuset. I takt med att ljuset sprider sig över kroppen, runt omkring kroppen, så känner kroppen blir allt tyngre. Hur det nästan börjar pirra vid rotchakrat under dina fotsulor. Och notera hur kroppen känns här. Hur det känns att ha en kropp. Känn in dina fötter. Dina ben. Lår. Rumpa. Höfter. Mage. Bröst. Armar. Hals. Och låt den här grundningen sprida sig upp genom käkarna. Känn hur käkarna slappnar av.
hur tungan slappnar av, munnen. Hur ögonen slätas ut och pannan. Och låt hela ansiktet bara få slappna av. Och rikta nu åter fokus ner mot rotchakrat. Och föreställ dig hur rötter, starka, friska rötter, sakta växer sig ur från ditt rotchakra. Och de här rötterna tar sig ner genom underlaget du sitter eller ligger på. Och de tar sig vidare ner genom marken. Ner i jorden. Ta sig vidare ner genom alla lagren. Alla de olika jordlagren. De växer sig allt längre och längre ner. Och låt dina rötter växa så långt ner att de når den innersta kärnan av jorden. Där vi finner moder jord, jordens själ. Och låt dina rötter ta kontakt med moder jord. Känner dina rötter förankra sig in i kärnan. Och låt den här energin från moder jord, den här kärleksfulla, varma, trygga energin följa med upp längs rötterna. Genom alla lager av jorden. Upp. Upp längs sina rötter. Upp genom marken. Genom underlaget. Upp tills dess att den når ditt rotchakra. Låt den här energin ta sig upp längs din ryggrad. Och känn hur den sprider sig sakta ut genom hela kroppen. Ut i dina armar, ben, fötter, händer. Hela vägen upp genom huvudet. Och känn hur tryggt och säkert det känns att vara du. Att vara i den här kroppen. Och känn hur levande kroppen känns. Känn hur alla celler dansar i takt med att energin sprider sig genom kroppen. Och låt dig själv sitta här en liten stund i den här energin. Energin av moder jord. En energi som känns så hemma, så trygg, så säker, så kärleksfull. Och vetskapen om att den här energin alltid finns tillgänglig för oss. I varje stund så kan vi skicka ner våra rötter hela vägen ner till moder jord. Ta kontakt med den här energin. Och grunda våra kroppar. Ta oss ut huvudet. Alla tankar som flyger. Ta oss ur alla måsten. Och bara landa i oss själva, i våra kroppar, i vår energi.
och ta dig nu sakta tillbaka. Ta dig tillbaka dit du befinner dig. Väck sakta kroppen till liv genom att röra på fingrar, tår, sträcka lite på dig. Tacka dig själv för att du tog dig tiden till denna grundande meditationen. Och ta med den här grundningen ut i den här dagen eller in i natten där du befinner dig just nu. Och ta med dig att det här är din kropp, din energi, ditt naturliga tillstånd. Att vara i den här fysiska kroppen, att känna kroppen. Att känna hur levande den känns. Känna nästan hur blodet flödar. De inre organen, hjärtat som pumpar. Och ta med dig den här övningen när du känner att det är för mycket i livet. När du känner att du är för mycket uppe i huvudet, i stressen. Och bara sätt dig och skicka ner dina rötter och connecta till moder jord och landa i din kropp, i nuet. För nuet är det enda vi har. Och det är i nuet som livet händer. Så tack för att du var med mig här idag. Och jag önskar dig det bästa framöver.